Vad tycker du om det här arrangemanget Västerbotten på Grand Hotel? Jag har ju tidigare varit här under flera års tid och västerbottningarna, de är fantastiska på att sälja in Västerbotten. Inte bara kanske Västerbotten, egentligen hela Norrland, och sälja in näringslivet, visa upp alla fantastiska produkter man har och skapa framtidstro. Där är de lite av, ja, de är ju svensk mästare i hockey, de är svensk mästare i det här också. Du är ju landsbygdsminister. Vad tror du att ett sånt här arrangemang kan ha för effekt för Västerbottens inland? Jag tror att det har väldigt stor effekt, inte bara för Västerbottens inland. Det har också effekt för svensk landsbygd överhuvudtaget. Därför att här visar man upp på ett väldigt bra sätt vad man kan åstadkomma när man tänker nytt, när man samverkar. Och sen är de ju smarta, Västerbotten. De bjuder in människor från när och fjärran, så det är inte bara från Norrland där folk är, utan från hela Sverige och till och med från andra länder. Det har ju varit en del ministrar här idag och kommer kanske att vara fortsatt under veckorna också. Du är ju minister. Vad tror du att det här, vad har det för betydelse för dig som minister att vara delaktig i det här? Givetvis är det ju väldigt bra att komma hit och ta del av det som händer ute i regionen. Jag var igår i Skaraborgs län, idag är det Västerbotten, och det är väldigt viktigt att se det som händer ut, längst ut, att inte hamna bara här i bubblan i Stockholm, för då kommer man inte framåt, utan man måste se olikheterna.